Ja, men det är roligt, för man lär sig och man får träffa nya kompisar. Och ja, det är olika åldrar, så att det är så här, man lär känna jättemånga, det bygger ett kontaktnät. Och det är kul för att man kan komma hit och vara på helt olika nivåer, men lärarna anpassar sig utifrån det. Och så får man lära sig det man behöver. Ja, jag har fått lära mig att jag ska spela exakt efter noter. Att jag ska lyfta tonerna när de ska. Så att jag inte håller ut tonerna, utan jag ska upprepa den. Men man lär sig lite av varje, och jag tycker att de olika delarna i kursen kompletterar varandra väldigt bra. För att teorin hjälper en förstå vad man gör både på piano, orgel och i kör. Och dirigeringen och körsången går ihop sen när vi gör små ensemblespelningar i kyrkan. Och det liksom gifter sig varandra väldigt bra. Och man förstår att man kan inte bara musicera på en nivå, utan det är flera delar som hör ihop.